Jag har så luktar flor. Här är toskos, hur man kan göra bröjn rum. Hej vänner, hjärtligt välkommen till VAKURLEIKI.FO till dina bäck som sitter här. Jag fick nämligen en spurning sändan in i sommar om Happing. Och flera dikon har spurt med och skrivit mig om jag finner kvar haters eller kärliga kommentarer. Det är spurt hur geri vi till. Jag visste ju att tidsspyrja tog att hit själv vårt särd av människor som har sagt i mest eller skrivit i mest till tog som har sagt till. Kanske då vårt särd av vinom eller tryggvande vinom eller familj eller kanske folk som tog inte en gång känner. Och ja, det kommer fyra. Och vi ser ju att i videon så såg jag att nekvar negativa kommentarer och dislikes. Och jag har lyst till näka skammas vi. Jag hade det näka som man öra var öppen om. Och jag personligen hade att det bottnar allt i att människor välja hatar god och inte mer att hata det som vi säger om god och om Guds år. Men jag kan fortælle deg at jeg ikke første ferie jeg vil oppleve dette. Ta og jeg gikk i folkeskolen og var yngre, så var jeg rettelig et løve ferien. Mennesker til sødvimsting som sørde med beinmånlige og Eisini og jeg tar ætbord og jeg nete. Og jeg enda faktisk vil skifte skole. Og tjøkken så togene ta og mennesker for et løve mer særlig, så lærte jeg noen ting som jeg enn har, som jeg enn ikke bruker i det. Og det første jeg lærte var at mitt vire ligger i gode. God skapte meg og god døye for meg. Det gjør meg et uendelig vire. Så nøye gods gjør mer vire mot. Og det som hjelpte var at min familie kjente meg. Og de visste hva var satt og avsatt som andre mennesker satt. Og vet du hva? At enda så leier jeg ikke ui at andre mennesker satt til at jeg visste hvor jeg var, jeg visste hvor god sier jeg var. Og vet du hva? Sanne viner som kjenner til hun vita, eller øye at vita hva er satt og hva er avsatt som mennesker sier om det. Så vi tar sånne slæter alle togene at det er opp til åkken at jeg skylder i midtelen og be god hjelp åkken at skylder i midtelen. Nummer 2 så lærte jeg at Jesus vil oppleve det samme som jeg. Jesus som synder i unga døy hjelpte mennesker, han var hatarar. Og mennesker får å så et la vi gjennom. De som har lest Bibelen, leser norsmentet, tid vita at Jesus heier skjønner vi som var fullkomlig annerledes, som ikke samsører vi til som mennesker helt til å ta. Ja. Og hvis det ikke videre det, så kunne du lese norsmentet og søtja det. Tid søtja hvordan farserende reagerer, hvordan tør vilja få henne fettla og hvordan tør enta at enda vilja drepa han til der klarer ikke å finne noen feil til honom. Og ta og jeg heter ringt til jeg gikk folkeskolen, og mennesker får et la vimmer, så les en nekv i Bibelene. Jeg fant størst i Bibelene. Og et vers som jeg elsker i dag var Johannes 15, 18-20. Og det er Jesus som snakker. Ta og i høymeren heter tikkun, skulle tid vite at han vil hete med åren han heter i tikkun. Så kan jeg lese videre. Vør dit av høymeren, hei i høymeren elsker sutt egna, men vite at det er ikke av høymeren. Nei, jeg har utvalgt tikkun ur høymeren. Tui heter høymeren tikkun. Tui dislager høymeren tikkun. Tui skriver høymeren negative kommentarer til tikkun, eller for et la vid tikkun, eller heter tikkun, eller hva det kan være. Tui heter høymeren tikkun. Hava tei søkt et mer, sier Jesus, for at tei søker et tikkun vi. Og ta i lese etter, jeg minnes jeg var så glad, og vi sier, mamma, hikk etter verset, hikk at Jesus sier. Og jeg følte akkurat som at det var akkurat til min støve. At Jesus har samkjensle vi mer, at Jesus har vært tjøkken det samme som jeg. Og jeg fann så større trøst ut i. Men tror jeg, tjøkken så tog inn at ta jeg var et lave ferien, så ble jeg sterskere. Og etterpå så lærte jeg søtja virge under noen tingene. Jeg tørde å stande ansamhet. Jeg tørde å formode strømmen. Det mest er å forsvære ånder som var utleve ferien. Jeg tørde å være viner tørre som ångan høtte. Jeg tørde å være iver og tosa vi fremmant og skapa noe vinabånd. Jeg lærte å sette pris på de vanlige tingene vi tar til den. 4. Ta og man blir utleve ferien, så blir man sørder,
man blir eimer och man blir ytler. Och man får hoa försvära sig och hävna sig. Så tar man blir ytler vid färgen så får man liksom en orska. Och hända orskan blir ofta vänd att mot tajmon som ger också motiverar. Det vill säga vid hävna någon. Men jag lärde att man kan geva vröjene rum. Hävna det kan inte själv till att älska och nöj. Geva vröjene rum. Jag lärde att hända orska man blir så ytler att man kan faktiskt bruka den till något förnuftigt och att uppbygga sig självan vid. Och inte hävna sig efter. Ta jag gick i folkskola så får jag mitt land ut att renna ta jag blev ytlo som fick hoa hävna men så får jag ut att renna och det tjänar ju akkurat som slappa geva röjnrum. Och det blev faktiskt ordentligt spännande. Det tjänar jag vi får kappingar och fick medaljer. Så faktiskt tog det här tjejliga, det negativa och gav det rum och skapade det läka som blev väkort. Och sista veckan när jag blev känd och människor sagt också som jag blev känd av så jag bara för en rota. Och jag har rota kameran, jag har vaskat kameran, jag har malat det och just det ordentligt flott. Och det är så fantastiskt som jag hittar efter att det är så en framgång. Det är så att kameran som är blivit flott och att jag har skapat några verkor genom sorgerna. Jag får tacka så mycket för Okej, det är så mycket studier som inte är upp så här är bara en kvitt veckor. Men annars också som jag har gjort är att jag har arbetat sent vid hästen Örsland och det finns det pent. Så har jag också målat röjer upp och just sätter lyckligt. Men som så så kan man bruka tydliga förnuftiga. Det kan hända vid Eisini. Jag också bara kvart är jag mer nöjd än att rota ett rotlasjon. Varsmaskinen från. Men jag har rotat syns här och sortera några ting och sett böcker eller pent och till några ting som mer då man brukar orska på och som ger mer ordentligt än hittills rättarna. Så här ska jag ta oss hur man kan geva vröjner rum och få oss positivt bort till negativ orskande som man får. Så till istället för att ha så kommer vi geva oss själva rum. Vi kommer färra att måla eller rota eller teckna eller skapa oss fantastiskt. Jöken sorgna som ger oss glädje sötne. Vi skriver mer höjer händen till skall löna att säger Herren. Och God skall hävna se fyra till och inte till. Ta God hävna sig så gör han det på en rättvis måte. Vi människor har ofta hur att göra att överdriva det, men inte hävna dig själva lärt det till evigt god. Och det är så fantastiskt att läsa om Peter och hindra apostlarna. Heser människor och sätter i fängelse för att fortälja människan om Jesus. Och vita det kvart första var att gjorde då tar våra läslatner. Det första att gjorde var för i templet att fortälja människan efter om Jesus. Jack någon torra för FYLG. Så blev det mera motiverade att fortälja människan om Jesus. Men Peter och hinner apostlarna svära och öjer att lyga god mer än människa. Vid öjer att lyga god mer än människa. Och fät. Tar för det så bort från ranon glädjer om att tar var helt nu värder att vara vannärder för namn sin skuld. Och tar gå inte upphät att lära kvända i templen och i husen att kunna evangeliet om Kristus Jesus. Så tar vi från motgång, inte ger vi upp. Vi att leva god mer än människa. Och allt som vill leva god lär i Kristi Jesus skulle vara ätsökt. Säljer tid att de spottar tekon och söker ätikon och likva allt illt om tekon för mina skuld, säger Jesus. Glädjes och fäcknes till löndekare stor i himlen. Människor kan hata okon vi en orsök, men de kan också hata okon utan orsök som David skriver ofta om i Solomon. Hvis vi löjdes åren utan grund, så finner de nekvers. Flöjre en harne och höttemunnen tar i hatan utan grund. Nekver tar i atla för komma mer. Tar i utan grund fortsätta munner. Men viner, vi kunna göra allt att vi göra. Vi bestämmer inte och kunna inte roa över vad andra gör och vad andra säger eller vad andra skriver. Men vi bestämmer hur vi reagerar, vad vi gör och hur vi svärar. Och vi har avbryt av hur vi reagerar och hur vi svärar. Och viner, jag halde att tydligen mest att fästa sina grund av Jesus. Läs i Bibeln,
Finn trøst til Gode, be til God. Les til døme Solomoner, årtørsene og Johannes 15. Og vi minnes til at Gud sterkere. Gud sterkere enn menneskene som mot deg. Gud sterkere enn den sorgen som du hever. Gud sterkere enn alle hesen høymeren og alle rymden som vi lever i. Gud sterkere. Og Gud kan hjelpe deg i tjøkkenen hese sorgene. Og første vinneren av disse kappringene Dorta, og hun har vunnet henta lekkere pakka, Ruth og Bjersta og Karina. Men vi får ikke være Leo enn vi giveaway til desember, så sånn har vi flere giveaways. Vi får lukke det. For det treffer noe så. Da, annet. Lært ikke vinna vid en ytla, når vinn hit ytla vi gåvån. Og som verset sier, så har jeg Eisini at det beste som vi kan gjøre at elske okkar fortjenter. Og det sånn at vi en agape kærlega. Og hvis vi ikke ser videoer om ims og kærlegane, hvordan man kan elske en vin og hvordan man kan elske en fortjenter, så hittar jeg etter videoen her på her, og så kan de lære mer om hvordan vi kan elske okkar fortjenter vi en agape kærlega. Ja, bye!